Hej mina vänner! 19 juli. Hej hej! Uh, innan det är borta. Jag vill bara säga någon gång när jag, är, jag tycker att livet är extra skönt. Det var alldeles nyss. Uh, jag har ätit en uh, macka med uh, min egen konfitur, Johannes, uh, vad heter det? Winberg? Vinberg. Konfitur. Nu kommer de svarta vindarna också snart. Och sen har jag gjort en macka till mitt barnbarn. <hör> och den sitter nu ute i gräset och ser ut som en, en vinbärskorn. <hör> ja, det är sköna moment det. blir lite känsligt. Men nu tillbaka till intensifieringsprogrammet. Mina damer och herrar. Ja, det är Tätna och uh, uh, hjärtligt välkommen en gång till alla nya. Um, jag gör detta som underhållningsprogram lite grann. Och uh, idag korta nyhetsöverblicket. Eftersom mitt fokus ligger på någonting annat. Ja, jag. Det kommer jag senare till. Uh, svenska webbläsaren SAS-strejken är slut nu. <coughs> Okej. Okay. Sen här måste jag titta lite grann. Eftersom jag var med en, äh, i mina macka Mitt. Äh, här så stod min lapp idag ute. Och äh, i äh, Tyskland, eh, ja. Tyskland. Det har varit någonting oväntat. Det är överraskande sommar i Tyskland i mitten av juli. Man förväntar sig den varmaste dagen. Fullständigt överraskande att mitt i sommaren är den varmaste dagen. Men vi blir förberedda på kanske en ny uppträdande från Greta. Tror, äh, tror ni att de andra tror på henne fortfarande? I Tyskland verkar man ja, tro på henne. Och den här sista var Carl Newberg har jag också varit, där, där har jag delat äh, äh, från äh, den där statliga Burrente bank. Äh, att boräntorna ökar till typ 5% eller så, skriver de nu i första steget eller så. Ja, så so, det var nyhetsöverblicket. Ja, jag uh, uh, var ute redan i, med hundarna i skogen. Jag har hittat en, en fin, jättefin champignon. Uh, den verkar inte vara med mask i. Och några, några uh, kantareller hittade på svenska, precis. Alltså den gula kantarellen. Den har jag också hittat. Mm, mm, mm. Trots att det är jättetorrt ute. Och igår fick jag en tanke. Varför det är jag så torr? Mm, och jag misstänker saker som, äh, mm, som är i det stora. Vad kan jag säga. Det har med skogsbränder att göra. Man får fundera. Så. Sen här står det till i princip? När vi går kanske över direkt till Igår, vad tyckte ni? Mitt första stick. Alltså tio stycken är det. Alltså telefoncentralpolisen. Äh, jag var överraskad att det funkade så bra med tekniken. Kan man säga. Så att man kunde tydligt polisen höra. Mm. Men själva samtalet var... naja, ja. Okej. Okay. Eftersom jag spelar med öppna kort och uh, Irene sitter mitt vid bordet. Alltså jag tyckte själva i efterhand, na ja det kom väl, var helt okej. Okay, men uh, polisen var bättre, eller hur? Alltså vi ger sticket till polisen. Jag får ju inte få någonting. Alltså jag måste vara sämre än de andra. Det är ganska inkorkat, eller hur? Men så funkar det väl. Men idag är det lite större krav på intellektet, tror jag. Äh, idag kommer del två. Då, vad ska vi göra om polisen hanterar situationen så? Okej, okay, äh, när det en CD har jag äh, gömt redan. Äh, ja, om polisen reagerar som den reagerar. Uh, I alla fall på telefon, måste jag säga. Allting är ju på telefon nu. Mm. Det jag kommer inte att stanna vid telefonen. Det inte jag. Men... Uh, um, vad vill jag egentligen säga? vill jag beundra mig själv igen? Och mm. så alltså slutar jag med detta. Därför kanske lite grann... Jag är tillbaka till henne. Alltså, ja, precis. Ja, det är polissamtalet. Det ger vi till henne. Alltså hur de får... Ja, jag har fortfarande ingen stick. Äh, vad vet jag? Alltså, man lägger den som högst vinner och, och, och så. Äh, så en har jag inte. Så en får jag inte få i hela spelet. Och vad är det i princip? Äh, nästa Säpo äh, är uppringning. Titta vad de säger. Hos Säpo har jag, jag vet inte, de tog kanske extra... Jag har ju anmält officiellt för över ett år sedan min verksamhet till Säpo. På deras hemsida. Med ord, vem jag är och så, och så vidare. Och vad jag håller på med. <laughs> och sen har jag under vägen två gånger sökt ett arbete hos dem. Som de har utlyst. Bland annat en som verksamhetschef. Nej, utvecklingschef. Mm. Mm. Ja. De ska ringa i alla fall idag. Och jag vill... I princip the same som igår kan man säga. Bara med på nu. Mm. Och jag hoppas att de kanske har sett videon och tar det lite lustigt som jag. Äh, im Immutsatz til äh, Kanuberg Ähm Immutsatz til Kanuberg for tro äh, vermogen at hantera sitt Detta tycker jag kommer hos Carl lite dåligt ut eftersom ni måste först bli upplyst om ert liv. Och det tror jag inte på. Jag tror på, jag har sagt det tidigare, på en slags kognitiv psykologi. Att det är svårt att förklara, för, förklara så vad det är, psykologi, eller psykiatri, eller religion eller inte. Men jag tror kort sagt på den kognitiva förmågan för människor att ta på ett visst sätt kontroll över sina känslomässiga värderingar. Och om man kan ta det, om man har detta, och det kan ske omedelbart. Och där behöver jag inte så stor upplösning till. Det tycker i alla fall jag. Jag kanske vill förklara detta. Jag har gjort detta tidigare. Äh, med, äh, hur jag menar. Mm. Det finns någon som heter Aaron Beck. Han, äh, han är äh, den grundare, typ, som sätts fram för den äh, kognitiva, kognitiva psykoterapin. Och det finns en bok, den finns faktiskt på svenska också. Den heter De tio största misstagen äh, som en människa kan göra eller så. Och det är en kapitel ägnar sig om just detta. Och det tyckte jag var väldigt intressant ur den där synen att man kan framställa det att alla kan begripa detta. Mm. Därför försöker jag att framställa detta nu en gång till. Vad jag tror på. Och ni kan ju själva efterkänna i vilken mån detta är lämpligt, vad jag säger överhuvudtaget. Över Okej? Okay? Alltså, nu måste ni ha orkat att lyssna på den där lilla historien. <hör> jag tror att jag har pratat i någon video, ganska i början av detta. Alltså, vi föreställer oss situationen. Det är vinter. Mm, och det är mycket snö. Och har färsksnöat, 20 centimeter nysnö. Och äh, det står, äh, man, äh, det är en gata. Och framför gatan äh, står ett hus. Och det är ett apotek. Mm. Och framför huset står det äh, apoteket. Äh, alltså vinter, apotek, hus, gatan. Och framför apoteken finns det två ja, parkeringsplatser som är friröjda för de som besöker. Några fotstapp, som man ser, fotspår går redan in och ut ur apoteken. Alltså det verkar vara liv där. Sen är det mörkt och sen kommer en bil rusande in, sig över båda parkeringsplatser och en man stormar ut. Bilen in i apoteket. Det finns en kö där, förbi kön och alla oa vad vad Varför är detta här? Och så vidare. Och sen eh, apotekar ger honom eh, någonting och sen står man ut igen. Och alla står i kön och eh, fabulerar. Åh, oh, hur kan man vara så, oför, så oförskämd? Och så vidare. Och vet ni vad då gör apotekaren? Han ställer sig bakom sin tysk och säger Hej hej! Kan ni vara tyst alla? Till de som är i apoteket. Det var en, en man som uh, uh, har en son som är svårt sjuk. Och sonen behövde ett livsupphällande medicament. Och genom snön var förseningar och så vidare. Och han var helt stressad. Därför betedde han sig så. Och alla i kön är helt tyst. Och har just det känt och, och tycker, oh my god, jag hoppas att det hjälper eller så, de flesta i alla fall, antar jag. Istället för jävla idiot som går för i kön. Och varför? Ja, och på detta tror jag. Eftersom man tycker med en gång, hoppas verkligen att det hjälper och kan hinna. Eller vad vet jag. Man kan ju den äh, historien omskriva hur man vill. Ja, och det är våra känslomässiga värderingar. Och på grund av informationsläget. På grund av informationsläget tycker nu alla tvärtom. Bara en jätteliten idiotisk information. Det tror jag på. Och där måste jag också tro på människorna eftersom om den tar den där väntningen och detta sker enligt mig med en snabbhet som är snabbare än ljushastigheten. På den där momenten tror jag i alla fall... Jag hoppas att ni vet vad jag menar. Eller att jag har beskrivit att det, det är för mycket tjat, tycker jag, med den där. Vänta, vänta. Och sen hade han så lite grann en arrogant ton igår i fredagsmyset. Ja, ni måste förtrösta er. So what? Förtrösta. <laughs> Okej. Okay. Men annars, lyssna på Kanuberg Det är information som är väldigt, väldigt skönt att ha. Mm. Ja, detta, till, detta vill jag bara en gång till säga varför, uh, varför jag uh, måste på något sätt lite köra mitt eget race. Mm. För Kanuberg han har ju sin stingoperation och sina, sin plan där. Jag är inte med där, kan jag säga en gång till. Ja. Hmm. Kanske vi... Ja, som sagt, jag ringer sen lite grann uh. så här Jag lägger upp detta precis som jag gjorde med den igår. Det var bra kvalitet. Jag tyckte det var helt och ganska så simpelt egentligen. Mm. Ja. Och sen önskar jag er en trevlig tisdag. Hmm. Sommaren ska komma. Vi hade kontakt med England igår, alltså eftersom det var värmeböljan och allting var. Och Greta. Uh, I England var det ganska varmt igår och de säger, alltså det är i närheten av Manchester. Och de säger hela tiden, ja ja, tre dagar därefter kommer vädret hit. Uh, trots, uh, för att alla ovetande och värmeböljan och allting. Uh, jag uh, vill bara säga. Att man har... Äh, äh, alltså, äh, vin, vad, vad säger man? Alltså, vinsa är ett yrke på tyska. Där man äh, gör vin och vindruvar. Hm? Det var väldigt poppis i England. För inte så länge sedan, kan jag bara säga. Om ni undrar varför det måste vara kallt i England. Och Greta, hej Greta. Jag hoppas att du är på en annan väg nu och befria dig lite grann från din, ja, från din mamma och din pappa och allting runt omkring detta. Du är en stark tjej till slut i alla fall. Ja. Och nu, nu så jag hälsade jag också lite grann till Greta. Uh, till, vill jag hälsa till några mer? Nej, egentligen inte. Jag, måste, jag tänker hela tiden på mina svarta vinberg. Jag smakar varje dag och bedömer ungefähr so äh, zum o, vom Vorer oder das hat wie war die da in in unter einem Plum und Trae mm. oder kommen äh, oder kommen für Volk so der äh, hier den zum jurend die Schornsteinfeger putzker und äh, äh, tuck ein Plum Smakar, smakar så... Mm, och, och bedömde dagsantal tills de smakar perfekt. Så ungefär känner jag mig, mig med mina vin, svarta vinbär. För att det blir det absolut mega-överkonfitur. Som är all min kärlek in...gjort. <coughs> Okej? Okay? Ja. Packen vi oss an på tyska? Önskar en hur trevlig dag som helst.